respekt alltså för klubben. Men varför har de satt? Varför har de satt klubbmärken så där som man måste gå runt på kanterna för att... Nej, men det är väl inte många som gör kanske, men han har respekt. Jag vet inte riktigt hundra med Sanne där. Ja, exakt. Jag kan ju filma. Jag är duktig på att filma, så jag kan ju ta kortet. Ja, okej, vi tar det. Om du kan greppa något så litet, jag vet inte. Anders, du som har spelat många fotbollsmatcher, har du spelat 5-0 någon gång som Atletico gick ut här? Det var ju att Arsenal saknar ju 4 stycken startspelare. Tierney, Pepe... Men vill man ha speltips, ska jag säga, då kan man ju messa till Sanne på 070... Nej, ska välkommen till Uppsnack Stryktipset med mig Jonas Weimer, Anders Limpar och Sanel Hirinic. Anders, hur är läget? Ja, men det är bra tycker jag. Återigen, som de flesta spelare inom tippvärlden, är man nära. Man är nära. Jag fick 11 rätt på uppsnacket förra veckan och missa på Chelsea. Hur är det möjligt att missa på Chelsea? De slänger bort sin ligatitel och förlorar mot Brentford med 4-1. Så att jag fick mina 11 och det var ju lite pengar, men det kunde ha varit bättre. Jag har tappat bort bilden, men visst syns den i bild nu, va? Ja, den syns i bild, ja. Ja, det är ju så här att det var ju bara 2 stycken som hade 13 rätt förra veckan, och det är ju de som var med Brentford i stort sett. Ja, det är bara gratulera. Ja. Det är starkt. Jag körde ju ett kryss på nästan alla system på Chelsea, men där slösade man ju 2 tecken. Det trodde jag inte innan. Ja. Det var inte många, det var de här 2 killarna eller tjejerna som trodde på att Brentford ska chocka Chelsea på Stamford när de har chansen att ligga 3 poäng efter i racet. Jag tycker de får skylla sig själva tyvärr. Mm. Och vi hade väl någon mer skräll här på kupongen också. Fulham vann ju planenligt i alla fall. Men det var Swansea där också, som det var väl du, Sanel, som varnade för dem. Mm. Ja, men jag snackar upp Swansea. Jag gillar dem av någon anledning. Det där är lite mitt lag. Jag bettar ju mycket på fritiden, och Swansea är ett av lagen som oftast är stor underdog som spelbolagen, men spelar faktiskt väldigt bra. Så att, ja, ibland får man ju rätt på de här underdogsen också. Ja. Och sen har vi ju Häcken och AIK där också, som vi ska prata lite mer Häcken sen, så att vi lämnar den. Och vi lämnar den här kupongen också, tycker jag, och blickar framåt istället. För vi har ju en ganska rolig kupong den här veckan med 4 Premier League-matcher, 8 Championship-matcher, och sen smyger de med en allsvenskan igen här. Så det är ju väldigt kul också på kupongen. Och innan vi kastar oss på den så måste vi ta upp den här bilden också. Anders, det var folk som reagerade på att jag inte slängde upp den här i bild förra veckan. Så nu ska du få den här på Winnie Jones. Ja. Det är ett fint grepp här, Sandet. Ska du få kolla här? Ja, exakt. Det är klassiker. Och så här i början. Alla skamgrepp. Det börjar med den här. Här har vi den i bild. Winnie Jones. Så att den här skulle jag ha slängt upp i bild. Men vi fick en liten cliffhanger också. Så vi kanske får några tittare som fortsätter kolla på oss den här veckan också. Bara för att få se Winnie Jones på det här är Wimbledon mot Newcastle, när Gassa spelar i Newcastle och han kör ett jävla skamgrepp, man, och Gassa, han kvider ju där. Du ser, det var såna grisar på den här tiden. Det var riktiga hårda ordningar. Man ser hur Winnie verkligen gnisslar med tänderna också när han tar i det. Det är inget led direkt. Nej, men däremot ser Pågaskoj nästan ut och ler lite, tycker du inte det? Fast han var ju spexare. Så att han kanske spelade med lite där. Men Winnie Jones säger, honom vill man inte möta i en match. Nej, här helst. På mittfältet verkligen. När man ska gå ut på planen så ser man vem man möter, då är Winnie Jones. Det är inte roligt. Men han var verkligen, verkligen stenhård och till på gränsen till ful. Han var många tacklingar så där han skulle bara gå igenom spelarna från anken uppåt. Och det var hans spelstil liksom. Men alla visste om det. Det var en jäkla idiot liksom. Och för nya tittare som inte tittade förra veckan, så hade vi ju veckans jätteidiot från Singapore, var det väl? Det var väl någon i Filippinerna som tog ett sånt här tag på en singaporean. Jag måste visa det här också. Man kan ju faktiskt gå in och köpa signerat av båda spelarna. Så de tjänar ju pengar fortfarande på den här incidenten. 15, kan inte 1500... du göra det här när du lirar?
Jonas. 1500 pund så får ni den här signerad. Ja. Ja, exakt. Du skulle säkert kunna sälja några sådana här under, om du wow. Ja, vem ska jag greppa då? Det är elefanten. Ja, exakt. Jag kan ju filma. Jag är duktig på att filma, så jag kan ju ta kortet. Ja, okej. Okay, vi ska köra bilden. om du kan greppa något så litet, jag vet inte. Ja, precis. Det är lugnt. Herregud alltså. Vi går vidare, tycker jag. Och det har ju spelat Champions League-fotboll också. Vi måste ju ändå titta lite på fyra bilder här från slutspelet. Vi kan börja med den här. Där alltså City får 1-0 bara mot Atletico Madrid. Och Anders, har du spelat, du som har spelat många fotbollsmatcher, har du spelat 5-5-0 någon gång som Atletico gick ut här och ställde upp? Nej, 5-5-0. Jag har aldrig spelat. Jag har ju spelat i Arsenal där vi var väldigt bra defensivt. Och vi var ett defensivt lag, men jag har aldrig varit närheten att spela 5-5-1 då. Det är, eller 1-5-5 som man säger. Det är helt galet egentligen. Men ja, de fick inte rätt. De förlorade ju med 1-0. Nej, det var väl Spanien som spelade ett tag utan anfallare. Men de låg ändå inte så här som Atletico Madrid. Bara på egen plan halva och bara skulle ha ett bra resultat i Spanien. Och man får väl ändå säga att det funkade lite. De höll ju 0-0 till 70 eller vad det var när 1-0 kom här. Snyggt inpickat i alla fall. Ja, Greenwich och Phil Foden kommer in och vänder på den här tillställningen där City hade kört fast lite grann. Så att Phil Foden tyckte jag var en personlig favorit. Jävlar, han gör De Bruyne bättre också. Ja, det var ju Phil Fodens första bolltouch när han spelade fram med Kevin De Bruyne. Här. Ja, sen har han ju en till sån där yttersida som jag kommer inte ihåg vem den går fram till. Men det var till Sterling kanske. Ja. Eller var det Sterling han bytte av? Jag kommer inte ihåg, men det var i alla fall en väldigt snygg yttersida också som kunde ha lett till mål i den här matchen också. Mm. Så att Foden gjorde bra inhopp och Grealish vände också på det här. Sen har vi ju Liverpool, vann planenligt 3-1. Den här är väl klar va, Sanel? Ja, den är klar, men vilken värvning Liverpool gör i den här Luis Diaz. De plockar från Porto va? Ja, exakt. Från Porto och han går in och levererar direkt. Nej, det där var imponerande och Liverpool ångar på. Det var ju ganska väntad seger får man väl säga. De ska vara bättre än Benfica va? Benfica var rummet där, ja. Ja, exakt. Nej, och Benfica, om vi ska se skillnaden här på Atletico Madrid så har ju de möjlighet att spela försvarsspel. Benfica kan ju inget annat än att anfalla och mot Liverpool så blir man ju straffad. Diaz sätter 3-1 här i 87 och det var väl spiken i kistan. Mm. Jag kan inte se att Benfica vänder här på Anfield. Nej, det blev svårt, men de var lite halvgungning när Benfica gör 1-2 reduceringar. Då hade de lite chanser sen efteråt, men de räddade ut stormen som de ofta gör nu för tiden i Liverpool. Nej, jag tror att den här matchen är klar. Jag tror jag kan inte se att de kan vinna med på Anfield, det tror jag inte. Nej, vi stänger den matchen och kanske även den här matchen, det trodde man inte på förhand. Att det skulle ändå bli så här stora siffror. Chelsea 1, Real Madrid 3. Och Benzema, 3 mål i första halvlek va? Alla tre. Ja, den stod i 3-6 i den här matchen. Så jag såg att det var ett överåt. Så jag tyckte det var en 50-50 match. Så att jag lastade lite på 3-60. Och det var ett jävla åt att få på Real Madrid liksom, i en match där de kan vinna. Verkligen. Men det gör ju en jättetavla här till 3-1 målet också som vi ser. Ja. När han får öppet mål. Det var det. Benzemas, men det är sjuka mål han gör på huvudet. Ja. 79, 80, 81 Champions League-mål. Så han tror han är uppe i topp 5 nu i Champions League-mål. Mm. Och det var den andra någonsin att göra hattrick också i slutspelet där. Det är bara Ronaldo som har gjort det tidigare. Oj. Mm. Alltså två hattrick i rad menar han. Snyggt. Och sen har vi ju sista matchen här. Ja, han är het. Och sen har vi ju Villarreal också som gör 1-0 tidigt. 8:e minuten här, Grönenvall. Och sen så håller de det hela matchen här mot Bayern München. Det är starkt, men det blir tufft i Tyskland. Ja, jag hade en dubbel faktiskt på den. Jag spelade en singel på 3-6. Sen hade jag på en dubbel också på och spela till 1-61 på Bayern München. Men jag gick bet på dubbeln. Jag tror att de skulle slå Veral. Men man har lite respekt för Veral. De har gjort det bra. Ja. De slog ut. Var det PSG de slog ut? Nej, vilka var de slog ut? Nej, inte PSG. Jag har också glömt. Vad sa du? Jag har också glömt vilka de slår ut. De är lite sådär, de flyger under radarn, Villarreal. Ja. Så man har inte riktigt koll på dem. Jag
själv missade vilka de... De slog ju ut Juventus. De vann ju med 3-0 borta här i Juventus, Turin. Ja, det är... Alltså, man får ta på sig den här. Lite underskattning från min sida. Jag trodde Bayern skulle vara mycket bättre. Men Bayern vinner ju med 5-0 hemma säkert. Så. Ja, det känns som att de kommer göra en sån där. Det var ju mot Salzburg också. De bara fick 1-1 borta och sen så vände de. Ja. Var det 7-0 eller 7-1 hemma? Ja, det är bara smäller till. Den kan bli tuff, men Villarreal har ju rätt så bra anfall. Så att, nu gäller ju inte borta mål längre, så det är kanske det som är lite synd också, när man får med sig 1-0 hemma. Tack. Snyggt. Då tycker jag att vi går in på veckans rad, eller veckans kupong helt enkelt. Och vi ska ju prata upp 3 matcher som vanligt, och sen så kommer ni få varsin spik och varsin skräll från oss. Och sen har vi ju veckans brecha, viktigt. Och så även några jätteidioter också. Härligt. Men vi börjar med Aston Villa Tottenham här. 18:30 på Villa Park. Aston Villa, de har ju tappat allt vad form heter. 3 raka förluster. Senast mot Wolverhampton. 1-2 på bortaplan. Till och med Coutinho har ju slutat göra mål nu också. Och i Tottenham, där är det gladare miner. 3 raka vinster. Och nu är man ju verkligen med. Man lägger på 4:e plats här. Och vann med 5-1 mot Newcastle som ändå haft en form kurva uppåt här. 5-1 utan att Kane gör mål, Anders. Det är inte ofta man ser. Nej, men jag såg den matchen. Jag tycker det var jävligt fin i den matchen. De ligger under med 1-0 mot Newcastle och vänder i andra halvlek där. Och jag tycker det går från klarhet till klarhet. Och det är 2 fantastiska, ni får rätta mig om jag fel här, men det är Dejan och Betancourt, va? Båda är från Juventus, va? Tror jag. Och de har gjort det så otroligt fina nu. Jag tycker att de har lite framtidstro här, Tottenham. Kan de hitta någon bra spelare till, då tycker jag med se att de kan slåss som ligatiteln inom närmsta åren. Och det måste ju vara fantastiskt för en Tottenham-fan. Liksom. Och du nämnde det här att det Aston Villa lite fritt fall. 3 raka torsk medan Tottenham de har 3 raka vinster. Och de slåss ju med Arsenal egentligen om den här 4:e platsen. Så att det är också bevis här nu vilket London-lag som ska ta 4:e platsen. Jag tippar kryss 2, Jonas. Jag ber om ursäkt eftersom du är en Villa-fan, men jag tror inte att Tottenham förlorar den här matchen. Jag har kryss 2. Ja, nej. Minst ett kryss 2. Ja, vi kör ju kryss 2 allihopa här. Du också, Sannel. Det är ju antagonisterna här, Tottenham Arsenal, som slåss om Champions League-platsen. Aston Villa, de ligger ju där de alltid ligger i mitten av tabellen, och så här sent på säsongen nu så kommer nog motivationen också göra sitt, eller vad tror du, Sanne? Ja, men det känns lite som det. Laget befinner sig i varsin ände av en formkurva. Tottenham 3 raka vinster, Villa 3 raka förluster. Tottenham har mycket att spela för. Villa har ingenting att spela för. Jag som är lite statistiknörd också har ju upptäckt att Tottenham inte har förlorat en match mot Villa på de 11 senaste bortamötena. Det är inte mycket som pekar på att Villa ska ändra på det just i helgen. Så kryss 2 känns som ett väldigt bra spel. Jag håller med. Hur gärna jag än vill att Aston Villa ska vinna den här matchen, så tror jag att en spik också kan vara bra. Se här. Nu tappade jag procenten här, men Aston Villa står i 29% just nu. Tottenham 48, så det är en ganska fin spik också om man vågar. Man vågar gå på Tottenham rakt av här, men det är nog inte helt fel. Aston Villa är inte en sån där lag som kryper ihop heller, utan det kommer nog bli ganska öppen match. Och det värsta som man kan göra mot Tottenham med Dejan, Son och Kane. Det är de starkaste kontringslagen. Alltså. Då får man vara försiktig av Villa. Och Kulusevski som du pratade om, Anders, han uppges ju nu att de kommer köpa honom. De har ju bara lånat honom från början, men de kommer utnyttja den här klausulen. Redan nu går de ut med det. Så det är förståeligt. Ja, 300 miljoner eller vad det skulle kosta. Och det är ju ett fint sätt till vad han har presterat hittills också. Ja, dagens penning, Stina, fotboll, så är 300 miljoner. Bargain basement brukar man säga i England. Det är liksom källarpris. 300 miljoner för en sån spelare. Det ska ju vara, alltså, vad är det för skillnad på han och Pepe i Arsenal? Det snackar med 1 miljard. Så att det är sjuka pengar, men 300 miljoner, det får man vara nöjda med. Ja, han har ju framtiden för sig också, kommer bli bättre och bättre. Ja. Så det är no-brainer att värva honom. Vi går vidare till Arsenal mot Brighton här, 16:00 på Emirates Stadium. Arsenal som var så nära den här Champions League-platsen. Och det är man ju fortfarande, trots stjärnsmällen mot Crystal Palace, 0-3 senast.
En match mindre spelad än Tottenham och på samma poäng, så man har ju fortfarande allt i egna händer här. Och nu möter man ju ett lag som är en formsvacka fortfarande, Brighton. Även om man bröt den här förlustsviten på 6 matcher med 0-0. Men det är kanske inte något att fira mot Norwich, Chanel. Nej, men precis, precis. Det är inget att fira mot Norwich. Arsenal är en självklar favorit till seger här. De är redan utsträckade i 71%, så jag gissar att de kan hamna nära 80. Eller vad tror ni? Kan de landa så högt mot Brighton? Ja, nu är det ju 70. Det kan nog kanske krypa upp sista timmarna, absolut, när folk inser att de inte kan lägga helgarderingar på alla matcher kanske. Precis. Nej, men jag fiskar lite grann här, va? Jag försöker hitta skrällarna och så vidare. Och Brighton är ett sånt lag som faktiskt kan spela fotboll. De kan rulla boll och så vidare. Nu har de hamnat i lite formsbacka. De hade svårt att göra mål mot Norwich. Trots att de hade 100 avslut eller vad de hade. Det var ju spel mot ett mål. Mot Arsenal kommer han att försöka spela ut. Brighton ligger väl i ingenmansland de också. Ja, de har väl säkrat kontraktet i alla fall. De har ju, vad har de ner? De har 10 poäng ner. Ja, men precis, precis. Så jag tycker det är ett bra lag, ett spelande lag. Skadeläget ser bra ut. De har väl inga namnkunniga spelare som kommer fattas till matchen. Webster och Saicedo. Ja, men precis. Och vi har ju ett Arsenal som faktiskt verkar ha tappat lite fart. 2 förluster på de 3 senaste är ju inte helt stabil, trots att man inblandade liksom i en Champions League-strid. Jag har även kikat på inbördes. Senaste 8 matcherna har Arsenal faktiskt endast vunnit 2 mot Brighton. Och Brighton har vunnit 3 och 3 har slutat oavgjort, så rent historiskt verkar man ha svårt mot det här laget. Så att jag väljer att fiska lite grann. För mig är inte ettan helt 100%. Ja, de är favoriter, de ska vinna. Men inte till vilket pris som helst. Jag vill gärna åt skrällarna och tror att det kan finnas en möjlighet för Brighton att knipa 3 pinnar här. Det tror jag. Ja, spännande med 2:an till 11% just nu och kommer ju säkert bli lägre, precis som du säger också. Anders, du och jag spikar ju. Vad har du för känsla? Ja, men jag Sanel är väldigt duktig i sin analys. Jag är inte riktigt 100 med Sanel där. Arsenal, de skulle ju baka till Palace och städa av dem och ligga på 4:e plats. Den som skrattar bäst och skrattar högst i den matchen var ju Patrick Vieira, som hade en klockren vad ska man säga, system i den matchen och spelplan. Jag tycker att de var mycket, mycket bättre än Arsenal. Men nu möter man Brighton hemma. Alltså Arsenal vet man att det är 3:e bästa hemmalaget i hela Premier League. Där är man väldigt bra. Och jag tror att Brighton får sota för det här. Man vill, det värsta som finns för en Arsenal-spelare eller i hela föreningen, det är att Tottenham före sig. Så att jag tror att de gör allt vad de kan för att vinna den här. Det här kommer vara en solklar spik för mig. Sanne nämnde att de har, eller du som nämnde, att de har 5 raka, ett oavgjort med där. Och de är inte bra. Och jag vet inte, ni får rätta mig om jag har fel, om Potter är kvar, så ryktas det att han kan få sparken här nu, som har suttit så jäkla säkert. Jag tror att mycket väl att torskar med en sån här match, då hänger han verkligen löst, Potter som har byggt Brighton. För att avrunda då, så spikar jag den här matchen. Jag har svårt att se att Arsenal slänger bort en sån här chans och kommer ligga före Tottenham i tabellen. Ja, Potter började ju så himla bra den här säsongen, men jag har hört samma sak, att han hänger löst, Potter, och det är ingen match man vill spela när man hänger löst riktigt. Nej, Emirates Stadium borta. Nej, men de ska skratta sig lyckliga att de hade så jäkla bra start på säsongen. Att de har sina poäng och ligger på 30-33 poäng där någonstans. För de dalar nu ordentligt. Och de kommer att klara sig. Men det är med nöd och näppe, för att de är så dåliga de sista 4 lagen. Men de ligger pyrkring. Det gör de. Och jag spikar också Arsenal här, precis som du, Anders. Men sen får vi hålla lite koll på procenten här, så att den inte drar upp allt för mycket. För då kan ju krysset i alla fall när ett Brighton, som gillar att hålla mycket boll, som du säger också, Sanne,
Då, jag skulle precis säga, bara det inte blir kryss, för jag har ju 1-2. Exakt. Nej, precis. Krysset vill ju du undvika förstås. Ja, det måste vara en superskräll, Sanin, om du får in 2. Det är bara gratulera i så fall. Det är lite som Chelsea-Brentford förra gången. Ingen, alltså det var ju bara 2 vinnare som trodde på Brentford. Varför inte? Alltså, varför fel inte? Och tippning är öppet, men jag skrek ju Chelsea förra veckan att de kan ju, det är min solklara spik, och så grån förlorar med 4-1. Kan hända här också. Ja, exakt. Men jag hoppas att Arsenal vinner. Vi hoppas på Arsenal, men vi är glada för din skull, Sanne, om 2:an sitter här också. Och så går vi vidare till Allsvenskan. Den tredje matchen vi ska prata om här, det är 13:e matchen på kupongen. Degerfors mot BK Häcken på Stora Valla. Degerfors som kommer till den här matchen efter 1-3 mot Djurgården, och Häcken som fick 4-2 mot AIK. Här får jag krypa till korset. Jag spikade ju AIK och pratade upp dem väldigt mycket här inför den här matchen. Men Häcken gjorde en jättebra match. Jag varnade lite för Jeremejeff, och det visade sig att han var i form ändå, trots skadorna här på försäsongen. 3 mål gjorde han. Uddenäs var ju också fantastisk. Jag vet inte om vi tittar på matchen, men högermittfältaren där i Häcken. Och även dansken Rygaard som de köpte in där. Den pratade upp honom mycket innan, och han var ju faktiskt väldigt bra. Så det är ett spännande skandinaviskt lag han håller på och bygger här med lite danskar och norrmän i Häcken. Och Degerfors, jag tycker de gjorde en jättebra match mot Djurgården också. 4 ramträffar och det var ribba, stolpe, bra lägen. Man skapar ju 9 hörnor mot Djurgården borta. Men sen är det ju Edvardsen, släkten är värst, som gör 2 mål i den här matchen. Har du spelat på Stora Valla, Anders? Oj, oj, oj. Jag tror att jag har gjort det med BP en gång i tiden på 80-talet, där någon gång i mitten av 80-talet. Jag för mig det faktiskt. Om inte annat så har jag spelat där eller varit med som tränare för Brommapojkarna i norrlaget där. Men om man pratar Degerfors, de hade ju, jag tror att de klarade sig fan i sista matchen förra året. Och höll sig kvar, det var sån här sekunddrama där och så vidare. Så att nu börjar de sakta och liksom förbereda sig för säsongen 22 här. Du nämnde att de var bra mot Djurgården, ändå torsk 3-1. Det här är ett naturgräslag, Degerfors. Och om de möter Djurgården på konstgräs. Nu är det Häcken då som är konstgräs, ska komma och spela på naturgräs. Det kanske inte är en bra plan. Det kommer gynna Degerfors som kan spela lite bättre på naturgräs. Jag har 1-kryss i den här matchen. Fast Häcken kommer från en fantastisk målkavalkad mot AIK. Där jag tror att AIK var lite sämre än Häcken var bra. Så jag tror att naturgräset kommer att ta ut sin rätt här. Och jag tror inte Degerfors förlorar matchen. Fast Häcken har bra självförtroende. Så tippar jag 1-kryss. Jag är inne på precis samma linje, men det ska bli spännande att höra Sanel som går sin egen väg här också, kryss 2. Men du går ju också åt favorithållet här, Häcken. Ja, men så är det. Nej, men jag lyssnar på Anders och jag tar in just den här faktorn med konstgräs och naturgräs. Jag har ju inte spelat fotboll på den nivån, så att jag har inte fått erfara vilken skillnad det kan vara mellan just naturgräs och konstgräs på den nivån, och man kan utnyttja det på rätt sätt eller inte. Så det har inte jag tagit i mina beräkningar, utan jag går helt enkelt från vad jag kan om lagen och vad jag såg i första omgången. Och Häcken gjorde en fantastisk match, skapade väl 30 avslut nästan mot ett normalt sett väldigt tajt AIK. Degerfors tycker jag också gjorde en väldigt fin match bort mot Djurgården och skapade väldigt mycket och visade på en fin offensiv. Jag tror på en väldigt, väldigt underhållande offensiv match, men Häcken, vad de visade mot AIK, gör att jag lutar mer åt Häcken än Degerfors. Så jag kör kryss 2 här. I april så kan det vara lite halvstökiga planer även i Allsvenskan i Sverige. Och det kan väl studsa lite snett och så vidare. Jag kommer ihåg en match förra året när Djurgården höll på. Och jag tror de ledde Allsvenskan och åkte upp till Degerfors i en regnig jävla match och får stryk med 2-3-0 eller 3-1 eller vad det var. Alltså de är bra när det är lite grisig fotboll, så Degerfors, när det är på naturgräs. Så jag tror att Häcken som ett fint spelande lag kan få problem när inte bollen rullar som de vill. Därför i min teori då, så tippar jag 1-kryss på Degerfors.
Jag tror ju också att det är lite så här att alla lag kan spela på konstgräs bra nu, för att man tränar ju på det hela försäsongen, men däremot så är det inte alla lag som kan spela bra på naturgräs. Naturgräs, ja. Och det kan bli ett roll. Problem här för Häcken, absolut. Verkligen, verkligen. Nej, jag får kanske ta och köra en helgardering helt enkelt. Det är så tidigt in på säsongen att man blir ju inte förvånad oavsett hur det går, känns det som. Nej, men det är... Häcken såg ju väldigt bra ut här mot AIK. Jag varnade lite för backlinjen, men den höll ihop det ganska bra också. Men jag får en liten känsla här att man svävar iväg lite i Häcken, att folk kanske tror att Häcken är ett riktigt, riktigt bra lag i år, och så går man på en plump direkt här mot Degerfors som faktiskt gjorde en jättebra match mot Djurgården. Med lite tur hade man kunnat fått med sig poäng där också i Stockholm, så att Degerfors kommer nog göra en bra säsong, tror jag, som det ser ut nu med Saidi och Gravius såg också jättebra ut, och den här amerikanen Giao som var på kanten, han var också fantastiskt bra. Så att man har lite spännande spelare. Jag tror att det kommer bli en match i alla fall, och jag tror nu kanske vi kan få syna BK Häckens backlinje här ordentligt, för det gjorde inte AIK riktigt. Det är teorier vi har, så att allt spelar in. Det är inga dåliga, du är inte dålig fotbollsspelare om du spelar allsvenskan, så att de kan nog spela på alla underlag, men det kanske kan gynna Degerfors, som de är lite mer vana med en dålig gräsplan än vad Häcken är. Exakt, och så blir det ju premiär också med hemmapubliken på plats. Vi går vidare och så går vi in på våra spikar och skrällar. Ja. Vad hittar vi för spik på kupongen, Anders? Har du någon god bit att bjuda på här? Ja, men jag har pratat upp den, mitt kära Arsenal. Förra veckan sa Chelsea aldrig skulle kunna förlora den här matchen mot Brentford. Nu säger jag igen, Arsenal kommer inte förlora mot Brighton. Alltså jag hade verkligen svårt att se att Chelsea skulle gå bet, men jag hoppas och tror, tippa med hjärtat, att Arsenal tar ett fallande Brighton som bara dalar och dalar, och Potter blir allt sitter mer och mer osäkert. Min solklara spik på den här kupongen, det är Arsenal som vill verkligen krympa eller ta bort avståndet från Tottenham och komma på den här fjärde plats. För att det skulle betyda så mycket pengamässigt för Arsenal att åka vara med i finrummet igen. Det var verkligen länge sedan. Så att spiken är på Arsenal, grabbar. Spik Arsenal för Anders, och Sanel spikar. Jag spikar West Bromwich hemma mot Stoke, tror jag där. I Stoke blåste ju både mig och Anders på förra veckans kupong. Så jag tänker gå rakt emot dem den här gången, bara för att ge igen. West Bromwich gjorde en jättefin match nu i veckan, var det va? Mot Bournemouth. Vann hemma med 2-0 och det såg väldigt, väldigt bra ut. Jag tycker att i grund och botten så är West Bromwich bättre än Stoke. Stoke är ju bara ett lag som... förlåt alla som är fans som står, men för mig är de ett lag som bara fyller ut serien liksom. De är varken offensiva, defensiva, de är inget speciellt. Det är en match som inte betyder någonting för dem. Det betyder förvisso inte jättemycket för West Bromwich heller, som också börjar ligga lite de börjar bli lite avhängda från slutspelsstriden, men jag tycker i grund och botten att West Bromwich är bättre och bör slå ett lag som står hemma. Jag köper den analysen i den matchen också. Jag spikar Bristol City här. Översträckad med 10%. Ovanligt för att vara med. Men nu börjar jag bli trött på de här översträckade favoriterna som bara vinner och vinner. Och Peterborough borta. De är inte bra, Peterborough. De är väl klara nu att få lämna också. Så att det är möjligt att de ändå kanske kommer kämpa in i det sista här, men jag går på Bristol City i den här matchen. Jag blir inte riktigt kloka på dem, men jag tror att de tar den här i alla fall. På hemmaplan. Ja. Och skrällarna då, Anders? Ja, men det här är precis vad det är, en skräll. Jag går på Leeds då. Watford Leeds. Alltså man borde verkligen tro att spelarna, de hade verkligen kört fast med Bielsa. Och nu är det en ny tränare, ny röst, nya övningar. De har anlitat en jänkare som heter March. Jag vet inte, jag har inte riktigt koll på honom, men han har gjort lite underverk. Det är ju två vinster och en oavgjord under hans styre. Och jag tycker att det luktar lite att Leeds är bättre form än Watford. Förlorar man den här matchen, ja, men då är man nära Championship. Och
De har bara en vinst på de fem senaste. Och varför ska man då inte spela en kryss två på Leeds som är i form? Med en ny tränare som kanske har satt försvarsspelet. Ja, det här är vad det är, en skräll. Så jag har kryss två på Watford Leeds. Så jag tror att Leeds kan ta det här. Jag håller med. Klokt spelat. Jag sitter faktiskt själv på en kryss två där, Anders. Jag delar helt din åsikt i den matchen. Ja, och jag spikar ju Watford i den där matchen. Nej, jag skojar bara. Jag kör också kryss två. Så att vi är överens i den matchen faktiskt. Men vad är det för skräll då, Sanel? Ja, min skräll blir ju att jag tvingas faktiskt gå lite grann emot Anders. Och precis som det heter så är det ju en skräll. Och det är att Brighton från ingenstans ska komma och sprattla till. Inget att spela för. Formen är usel. Men jag ser ändå lite ljusglimtar och hopp om att de kan göra en bra match. För det är ett spelande lag. Jag tycker att de har bra trupp. Skadeläget ser ljust ut. Vad jag glömde nämna när vi pratade förut om just den här matchen var ju visst Arsenal har uppbackning till samtliga spelare, men det är ändå spelare som saknas. Ja. Så jag tycker att Brighton ska ha en chans. Och, ja, om Brentford lyckades slå Chelsea så ska väl Brighton kunna göra samma mot Arsenal. I något universum så får vi se om det händer i just detta universum. Jag sa att man ska alltid spela matcher. Det finns inga dumma skrällar egentligen. Jag tycker den är klockren. Alltså, varför inte? Jag går ju på Arsenal och du går på skrällen. Det är bara att se vem som får det. Gillar de sin tränare också, Potter, så kanske de kämpar lite extra för att han ska få behålla jobbet här också. Här ser ni kupongerna i bild också. Min skräll är ju på DG först, men den har vi pratat upp redan. Mm. Och så här det ser ut i alla fall. Våra kuponger. Någon av de här kommer gå in på 13. Det har jag känslan av idag. När vi spelar in det här. Det är ju torsdag kväll, ska vi säga, när vi spelar in. Så att procenten kommer ju röra sig lite också. Då kanske man ska titta på några andra tecken också. Men så här ser det ut idag i alla fall. Vi är väldigt överens om match nummer 6, Reading Cardiff. Ja, den är livsfarlig. Cardiff är ju väldigt upp och ner. Jag tycker Reading också, de är luriga. Ja, och de har väl inte helt upp heller det kontraktet här. Även om de har några poäng. Reading är ju över strecken. Ja, just det. Exakt. Det är klart att de inte har gett upp. De har ju 8 poäng till godo här på Barnsley. Men jag menar att de har inte säkrat kontraktet heller. Så att de kommer ju behöva kämpa i den här matchen. De kommer kämpa. De hittar ju en liten formtopp här mot slutet av säsongen. Det är ju starkt att göra det. Exakt. Snyggt, vi lämnar det här. Och så går vi in på mycket viktigare saker. Nämligen veckans Brescia. Och de har ju spelat 2 matcher när vi var borta. Dels vann de den här borta matchen mot, eller hemmamatchen mot Vicenza, som vi sa var en måste-match. Sen fick de ju bara 0-0 här mot Pisa. Och det var ju en sån här riktig toppmatch. Ja, båda lagen är ju med där i toppen. Och de är ju kvar i toppen. Men jag vill att ni kollar lite längre ner. Vad händer? Parma. Helt plötsligt är de med i racet. Är det 2 raka de har nu? Är det 3 raka vinster? Ja, jag har inte riktigt koll. Ja. Nu möter de Brescia här i nästa match. Så att det är svettigt. Parma har jag hoppas bara att mitt kära Cremonese håller ut på en av de här första 2 platserna. Att de går upp direkt i Serie A. Det var ett tag sedan. Det vore coolt med Cremonese i Serie A faktiskt. Ja, faktiskt. Verkligen. Nu ser jag i och för sig här att det var inte Pippo Inzaghi som coachade laget här senast. Så att det var Corini, så att han kanske ändå har fått lämna här då. Vi får kolla upp det där. Det har gått över mitt huvud faktiskt. Ja, vi får hoppas att han har ätit lite dåliga ostron och bara missat för att han var magsjuk. Vi vill ha Brescia i Serie A också. Ja, verkligen. Jag måste kolla direkt här, Pippo. Så han får möta brorsan. Men det blir väl så att går han upp med sitt Brescia så kommer han få sparken ändå. Ja, exakt. Nu har de ju sparkat honom, står det här faktiskt. Och, oj, nej. Och han kanske kommer stämma Brescia för kontraktsbrott också. Så att sista ordet är inte sagt där i alla fall. Men vi följer väl ändå Serie B in i målet här. Ja. Det var ju lite kul för att... Vilka var det Parma mötte i förra matchen, Sanel? Du skickar ju ett sms. Det är inte ofta du kommer med speltips, men där hade du ett speltips på Parma.
första målskytt, eller målskytt i matchen, Vasquez. Det är det som gör 1-0, det är ju Vasquez till 4,50 gånger pengarna. Så efter 30 minuter, fan var det, pang. Ja, det är Vasquez. Han hittade en liten styrning där. Jag var lite orolig för att man skulle döma självmål, men det blir det väl inte när man skjuter och bollen styrs på en back. Det vore ju om den går mot mål, då, men om den inte går mot mål, då är det självmål. Ja, men så är det. Nej, men den var på väg mot mål. Den ändrade bara riktning. Så att, nej, men det var en rolig match. 4-3 slutade matchen till Parmas, i Parmas favör. Vilka de mötte är ju en bra fråga. Jag har i Como. Como mötte dem. 4-3. Så är det. 4-3, underhållande match. Två fantastiska mål av en ny kille som faktiskt kan växa fram och bli något riktigt stort. Han heter Bernabé, en innermittfältare. Påminner väldigt mycket om de här Barca-skolade centrala innermittfältarna som är bollskickliga. Han är endast 20 år gammal. Parma hämtade han på free transfer från Manchester Citys ungdomsakademi. Och han har vuxit ut och blivit en riktigt bra spelare på Parmas mittfält. Det är två jättefina frisparkar. Bernabé. Det är, någon det. Det är något att lägga på minnet. Även Gliossi kanske i Como som gjorde hattrick i den matchen. Just det. Han kom in i 60 och gjorde hattrick. Ja, det är det så. Ja, det är riktigt. Ja, just det. Han gjorde ett direkt efter i 61 där, direkt efter inhoppet. Succé inhopp. Ja, vi lämnar Serie B i alla fall. Och men vill man ha speltips ska jag säga, då kan man ju messa till Sanner på 070. Nej. Nej, men det är bra att du bjuder i alla fall mig och Anders på lite speltips. Vi behöver pengarna, Anders, om vi ska ha råd att spela på Stryktipset nu. Ja, faktiskt. Då går vi vidare va till veckans jätteidiot. Men jag tänkte vi skulle börja bara med den här på Luis Suarez. De åkte ju till City här. Ni ska få se hur han gör när han kliver in här på Etihad. Oh. Han vill inte trampa på, kolla här. Oj, det var klubbmärket. Oj. på Manchester City. Nej. Jag vet inte. Ja, det var respekt. Ja, jag vet inte varför han inte. Nej, det är respekt alltså. Respekt eller är det otur att trampa på? Nej, jag tror mer att jag tror mer respekt alltså för klubben. Men varför har de satt klubbmärken så där som man måste gå runt på kanterna för att... Nej, men det är väl inte många som gör kanske, men han har respekt. Ja, det tycker jag. Om det är så som jag tror, då stiger han hos mig, ja. Verkligen, då är det jättefint om det är därför. Det är väldigt artigt om inte annat att göra så i så fall. Yes. Sen har vi ju veckans jätteidiot. Vi måste ju kliva in här på håll i nu. Det blir ju ni, Sandel och Anders här, som går på mitt aprilskämt. 14 matcher på Stryktipset. Och det var ju, vi ska säga det, det var ju många tittare också som gick på det här, så att ni är inte ensamma. Men... Nej, jag tycker det var en av de klockiga låsningar någonsin. Nej, för fan, och jag var inne så här, fan, då kanske man måste halvera till 50 öre. Och ja, du hade ju mycket idéer. Du skulle sitta med i mötet där, för sen, du kom ju direkt med idéer hur man kunde göra om det här systemet helt med 50 öre. Och sen på kvällen, sa Jonas och Sanne, jag sitter och käkar, men vad i helvete, jag måste ha blivit lurad av Jonas. 20:55 får jag ett sms från dig, det är jävligt. Ja, det var skit. Ja, det bästa, jag förstår inte det heller. Jag förstod ingenting, men jag tänkte att för mig spelar ingen roll. Jag har inte fått in 13 rätt än, så 14 spelar ingen roll. Ja, men du var ju mest orolig över tröjorna. Vad ska vi göra med alla 13 rätt? Ja, just det. Det blir 14 rätt tröjor. Ja, det var roligt. Jag en kandidat. Vi tar det. Jag tar den faktiskt. Ja, vi är veckans jätteidiot den här gången faktiskt. Absolut, jag tar den med glädje. Ja. Sen var det väl ingen jätteidiot, men det var ju många som reagerade på den här bilden på Calvin Phillips. Ser ni skorna här som han har på sig? Ja, herregud. Jag ska dra in en... Det här är Calvin Phillips i Leeds. Hans moderiktiga skor, men det var många som reagerade på att de inte var så snygga. Vi ligger efter, sa det ser ut som han har satt fötterna i två sådana här kompostpåsar, tycker jag. Jag har sån här garderober själv. Ja. Ta en gummisnodd runt kompostpåsarna, då kan du bli lika moderiktig som Calvin Phillips. Wow. Tredje kandidaten här, och det är ju Uefa som
där UEFA:s, vad är han för något? Han är ordförande kanske, Alexander Seferin. Han kommer ut med ett förslag här att två platser i Champions League ska gå till klubbar som har gjort historiskt bra resultat i Champions League. Det vill säga United får en gratis plats alltid in i Champions League och vilka är med? Bayern München förstås, om de nu skulle missa någon gång. Men vad tycker ni om ett sånt här förslag att ge två gratisplatser jämt till två klubbar? Nej, men jag ser väl ingen mening i det, och för det helt plötsligt. Man ska ju spela och slåss om sina platser. Man ska förtjäna platsen i Champions League. Det där känns som en liten påmålad figur. Varför ska två lag gynnas? Nej, jag köper inte. Det var bara något dumt påhitt. De är inte man vill ju röra sig. Nej, man vill ju röra sig mer mot så här Super Bowl. Känsla nästan med de här storklubbarna. Och nu ska man också få en gräddfil då, om man är ett storlag som missar Champions League en säsong. Då får man ändå hoppa in. Ja, men vad händer om båda kvalas till då? Vi leker med tanken att det är United och någon till. Om de kvalar, vilka ska de ta då då? Ja, exakt. Då kanske de går vidare på listan. Ja, alltså, då. Så får Barcelona en. Ja, exakt. Jag tycker det är urvattnas. Ja, verkligen. Nej, det var inget bra. Det finns andra regler man kan tillämpa. Mm. Ja, då har vi ju er själva här då. Och sen har vi Kalifornias moderiktiga skor. Och så har vi ju den här Alexander Seferin. UEFA. Ja. Jag ska vara helt ärlig, jag tycker att blåsningen var fantastisk, men jag tycker det var lite charmigt att vi gick på det så hårt också, så vi blir nog inte jätteidioter ändå. Nej, kanske. Ni kanske klarar, vi ger den till UEFA ändå. Ja, okay. UEFA kan få den. Ja, okej okay då, motvilligt. Jag tycker, får jag bara avsluta också innan vi lämnar den här torsdagskvällen, så fick Wayne Rooney möjlighet att utse århundradets mål. Eller Premier Leagues bästa mål. Mm. Då valde han ju ett mål med Aston Villa. Tyvärr i fel bur för mig. Men det är ett mål där också Wayne Rooney är med. Kolla här. Det här tycker jag är det snyggaste målet någonsin. Det är det här målet i Van Persie. Mm. Eller passningen till Van Persie. Ja, det är inget dumt. Ja, den är ganska... Den är fin. Ja, det är mycket, mycket fin. Ja, det är där jag köper det. Wayne Rooney och Van Persie. Det var ju snyggare nästan än din lobb där från halva faktiskt, Anders. Den hade han kunnat nämnt annars. Man får vrida tillbaka klockan till 95 när jag såg något liknande faktiskt till Graham Stewart på Goodison Park över hela backlinjen. Han drar med insidan volley och lobbar över målvakten. Inte lika snyggt som Van Persie, fast det är utfört med högsta teknik, alltså Graham Stewart. Jag tror att vi möter Crystal Palace hemma på Goodison 95-96 någonstans där. Den får vi googla fram, för det är nog likvärdigt faktiskt. Ja, den kan vi ju kika på. Det blir så här cliffhangers varje avsnitt. Ja, nästa ja, gång vi ses då tittar vi på det där målet också. Ja, så får vi jämföra. Kanske kommer två då. Ja, exakt. Precis. Vi kanske får ta fram en topplista. Ja. Våra rader går att köpa på ombudssidan som Direktnaryd och Bettingstugan har tillsammans. Vi har länkat den i texten här. Anders, du och jag kommer med en bra rad förhoppningsvis den här helgen. Och ja. Sanel, du och jag också en lite dyrare rad som vi kommer med. Så att jag har tummarna och jagar 13. Ja, den kommer Sanel. Vi kämpar och så säger vi trevlig helg till allihopa som har tittat. Tack. Ha det så bra, Sanel. Tack för idag. Ha det så bra. Trevlig helg. Trevlig helg.